Hörrni, så jag kör alltså en snabb runda i Lucky Island. Kommer jag vinna eller kommer jag förlora? Det ni sa i dagens video. Då kör vi. Okej, så vi hugger lite block här för mig. Jag tänker att vi måste hoppa på helt på direkten. Och nice, en av en person dödad. Då måste jag vara här. Oh, I wanna live alone. I said they are on me, yo. Keep going, Nicklund Folk. I said on me, oh. Men vänta. Han brann precis. Det var väl en bra hejdå. Det här ska vara en kort video, boss, ni vet det.